Islamiska metoder som skyddar en person från att drabbas av magi. Vilka islamiska metoder kan en person använda sig av för att skydda sig själv från att drabbas av magi? Svaret är, bland de viktigaste metoderna som en person kan använda sig av för att skydda sig själv från att drabbas av magi är följande. Att man skyddar sig själv genom att läsa de islamiska åminnelserna och åkallelserna som autentiskt återberättats. Detta inkluderar bland annat att läsa Ayat al innan man sover, efter varje obligatorisk bön då man är färdig med att läsa de föreskrivna åminnelserna, att läsa kapitlerna i Koranen, al Alfalik och Annas efter varje obligatorisk bön, att läsa dem tre gånger i början av dagen efter fadjr och i början av natten efter maghrib att läsa de två sista verserna i Sura-Tulbakkara i början av natten. Verserna börjar med att Allah, den högste, säger sändebudet tror på vad Hans Herre har uppenbarat för honom och de troendena med honom och till slutet av kapitlet. Att man ofta uttalar åkallelsen, bi tama min vilket betyder, jag söker skydd vid Allahs fullkomliga ord från det onda Han har skapat. Detta ska man göra under dag och natt samt när man slår sig ned någonstans, vare sig det är i ett byggt hus, i öknen, när man flyger eller på havet. Man bör säga tre gånger i början av dagen och natten. <trykning> vilket betyder, i Allahs namn söker jag skydd, den i vars namn ingenting på jorden eller i himlarna kan skadas. Och han är semi den som hör allt och den allvetande. Detta är åminnelser och åkallelser som är bland de största anledningarna för att man ska skydda sig från att drabbas av magi eller liknande. Den som håller fast vid att uttala dem med sanningsenlighet tro och tillit till Allah kommer att känna att bröstet vidgas upp för dess innebörd. Det är också en av de största anledningarna för att ta bort magi efter att man drabbats av det. Utöver det ska man ständigt vända sig till Allah för att underlätta de svåra situationerna och ta bort skadan. Och Allah vet bäst.